Svenska ishockeyförbundet och Skandinavien hälsar publiken. Spelare och pensionärer, hjärtligt välkomna till den tredje och avgörande matchen av svenska mästerskapet i ishockey. Jag tycker att hälsar båda lagen Brynäs och Leksand med en rungande applåd. Matchprogrammet, eller laguppställningen, vad vi ska kalla det, gör vi följande ändringar. I Leksand spelar den nummer 14, Roger Lindqvist. Detsamma gäller nummer 24, Stig Nordin. I Brynäs spelar inte nummer 24, Jan Eriksson. Istället spelar nummer 11, Leif Gustafsson. Jonas, också välkomna. Nummer 9, Åke Södergren. Nummer 18, Orvar Sedergren. Thank you.
offside. Thank you.
Leksands nummer 17, Bengt Lundholm, utvisas 2 minuter för passhållning. Tid 10:59. Stefan Lillebusten-Nalsson.
Thank you.
Thank you.
Återstår en minut att spela av den första perioden. Thank you.
Thank you.
Brynäs nummer 22, Bo Högman, utvisas 2 minuter för avning. 10.40. Offside. Thank you.
Offside. Icing.
Medan vi byter sida så ska jag återigen göra på annons för nästa ishockey-evenemang här i Göteborg och Skandinavien. Fredagen, alltså långfredagen, den 28 mars klockan 17.00, Sverige-Sovjet. Thank you.
offside. Thank you.
återstår 2 minuter att spela av den ordinarie speltiden. Och mötet är den ordinarie speltiden slut. Skottkastningen i den tredje perioden. Brynäs 9. Leksand 8. Det är 37 för Brynäs. 36 för Leksand. Vi kommer att fortsätta matchen 5 minuter och sedan byter man sida. Gör så i 4 perioder. Eller tills dess avgörande sker. Har inget avgörande skett efter 4 perioder av 5 minuter så får man snart skrås av och spelarna gå in. Thank you.
Olsun.
Leksand 38.